Först, Börje Ekholm blir alltså ny vd för Ericsson och kliver på posten i januari 2017. Och med mig nu i studion så har jag Ulf Petersson, analytiker på DI. Ulf, vad innebär det här? Det är ju en jätteöverraskande utnämning. Börje Ekholm har ju då varit vd i Investor lång tid. Man trodde att han var på väg bort och skulle till USA hantera lite onoterade bolag för Investor. Men nu blir han då vd för Ericsson och han har ju aldrig haft en sån operativ roll tidigare. Jag har alltid varit i Investor i stort sett. Men jag tycker det är, jag tror att marknaden och folk kommer tycka det är jättespännande. Man får inte glömma bort att han är ändå ordförande i KTH. Han har suttit i styrelsen 10 år i Ericsson. Han är civilingenjör. Han har ett fantastiskt förtroende på marknaden. Och jag tror att han kan ena Ericsson. Det är bättre än om de, vilket jag kanske befarade, att de skulle ta en utländsk, en amerikansk vd från något storbolag någonstans. Men det här känns jättespännande. Det visar att Wallenbergarna tror på Ericsson också. Mm. Är det negativt för någon så är det för Investor då, som tappar en stark kraft. Mm. Vi ska se hur Ericsson aktien beter sig sen. Den ser ut att stiga lite i förhanden på det här beskedet. Just det, den är upp ett par procent här. Man försöker väl ta till sig den här nyheten, vad det innebär. Men det visar ju att Investor är verkligen committat att reda ut problemen för Ericsson. Och jag tror att Börje Ekholm skulle tycka det var jättespännande att vända Ericsson. Det vore ju så att säga en stor sak i näringslivssverige. Men att han då kliver in i hetluften igen då? Han klev ju ut från hetluften och flyttade till USA. Han gjorde det och man trodde han skulle till USA och försvinna mer och mer. Men nu får han ju ett nytt mandat. Det kan ju vara så att Forsell som är vd på Investor vill få det lite lugnare och inte ha en gammal vd hos sig hela tiden. Men det har gjorts för, Wallenbergarna har gjort så här för. De gjorde det i SKF när SKF hade stora problem i slutet av 90-talet. Så klev Sune Karlsson ner från styrelserummet ner till vd-posten och det blev jättebra. De kanske hoppas på något liknande nu. Mm, mm. Vi kommer prata mycket mer om den här nyheten lite senare. Jag ska också säga hej till Anders Roslund på Swedbank. God morgon, Anders. God morgon. Vad tänker du kring att Börje Ekholm alltså blir vd på Ericsson? Ja, det är ett överraskande val, men som tidigare talare sagt, det visar ju också att Investor tar Ericsson på allra största allvar och sätter till sina bästa krafter.